Tim Brithén blir ny assisterande tränare i HV71. Tim, hur känns det att vara här i HV och vara ny assisterande tränare i klubben? Ja, det känns jättebra. Jag känner ju Johan sedan långt tillbaka och vi har jobbat tillsammans tidigare i andra sammanhang. Och sen är ju HV en anrik klubb. Och jag har varit här och främst mött HV, juniorlag. Alltid blivit varmt välkommen och alltid haft bra snack liksom med folket här runt omkring, så det känns verkligen inspirerande och bra. Vad har du haft för dialog med sportcheferna under den senaste tiden? Ja, det har ju blivit ganska intensivt sista veckan, men vi har faktiskt haft ett snack här ganska länge om arbete i klubben, om man säger så. Men det är först nu sista veckan som det har dratt iväg liksom. Vad känner du att du kan bidra med? Hur är din syn på hockey och så vidare? Vad är du för typ av ledare? Jag har ju varit huvudtränare i egentligen hela tiden, men känner liksom att det här är rätt steg att ta och att Johan, som jag har fullt förtroende för, känns jättebra att kunna vara med och stötta. Och grabbarna i laget också givetvis, det är ju därför man är här, så att det känns, ja, det är bra så. Och sen som ledare, jag är ju... Jag försöker vara ganska tydlig och rak, men sen är det ju också, man får ju liksom läsa spelet och se till vad som behövs och vara den personen som är med och liksom dra skeppet där. Du har ju, precis som du säger, du känner Johan Lindbom sedan innan. Liksom, hur viktigt är det att ni har samma hockeyfilosofi och ja, lite samma syn på hockey? I de här sammanhangen är det ju jätteviktigt. Man är ju ett stöd till varandra och man blir ju nästan som ett äkta par. Så. Sen är det ju fler inblandade också, men det blir ju att man går och nöter ganska mycket på varandra. Och då gäller det att vara hyfsat lika men ändå våga ifrågasätta varandra. Och där känner jag att det är ju inga problem. Så. Vi kan ju ha ganska högt i tak men ändå lösa situationer. Du har ju den senaste tiden varit förbundskapten för Islands landslag till exempel. Hur har det varit? Mycket annorlunda. Island är ju, det har ju mer varit liksom ett äventyr, för jag har varit ifrån den dagliga hockeyn här ett tag. Och det är ju ett sätt liksom att kunna hjälpa till någon annanstans och kunna komma ut och se världen. Och sen har ju erfarenheterna därifrån varit helt enorma, för det är liksom, vi har det ganska bra i hockey-Sverige. Inte ett ont sagt om Island, fast det finns en hel del att jobba där och det har vi ju satt igång, så att det är ganska bra. Sen är det kul att komma ut på VM internationellt. Det är VM på låg nivå, men det är ändå alltid ett VM och alla är jätteseriösa när det väl kommer till kritan. Sen så är frågan vad man gör däremellan. Men nu blir det HV71 och Jönköping tillsammans med brorsan Ted Brithén här i klubben också. Hur blir det att vara i samma klubb som brorsan? Det är fantastiskt roligt. Vi har ju en jättebra relation så, men sen är jag ju tränare och han är spelare, så han kommer ju bli behandlad precis som alla andra i laget. Det är ju inget konstigt där. Så han är en i mängden när ni väl är i omklädningsrummet? Ja, så är det ju. Jag menar, vi är ju så pass professionella alla i den här branschen på den här nivån, så att det är ju så det är, och det är inget konstigt vare sig för mig eller för honom. Nu har du precis varit inne hos Johan Hult och kritat på kontraktet här, Tim. Hur ser den närmsta framtiden ut för dig? När kan du börja sätta igång? Jag har väl redan smygstartat lite, men jag ska väl vara på plats här under helgen, eller i alla fall på måndag morgon. Det kommer väl bli mycket snack med Johan Lindbom här nu under dagarna. Och sen är det bara att köra. Det är inte så mycket att fundera på. Det är fullt blås och ja, det är bara att ge allt. Så när laget har den officiella ispremiären på måndag, då är du med på isen? Ja, förhoppningsvis. Man får se till att man inte ligger som ett streck någonstans. Men det förhoppningsvis ska vara det. Varmt välkommen till HV71. Tack ska du ha. Tack.